Tjenare, Olekola 234 här och det här är Minecraft Let's Play del 1 och med Captain Bacon 11. Säg hej. Okej. Okay. Jag vet, titta. Nej. Drogen. Wow, vad ful. Nej, just det, med mitt tickerback. Det kommer ut här i description, kommer så här mitt TikTok. Man kan ladda in. I don't know. Spring för livet om det är så här kärt. Jag vet inte. Ska vi gå ut till djungeln? Varför? Den ligger här borta. Jag hittar en fin väg. Vad? Fan. Jag kan klättra upp för väggar. Vi ser på. Sådär. Nej. Flög. Aja baja. Jävla skeletten. Tack. Om ni laggar lite i videon så får ni klara av det. Ja. Nej, vänta. Sådär. Jag vet inte om det blir bättre eller sämre. Om det inte blir lika. oj, Rocket Game vill gå. Sugar Canes! Har du grävt sand där? En creeper? Ja, Iron Sword. Jag simmar över. Jag är snabb att få simma till där. Jag kan inte flyga. Äckel! Wow. Det laggar nu, ska jag slå. Ah, bakom dig, spider! Är det tågan? Jag tar XP! XP. Oh, rotten flesh. Jag måste upp. Det var en enderman här. Jag måste ta honom. Klättra upp för träd nu. Tre. Ah, han tittar på mig. Hjälp! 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 Hjälp, Jakob! Jakob! Hjälp! Nej! Aj! Jävlar! Tack, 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 äpple, tack! Äpple! Äpple! Ah! Wow! Jag vet inte om han stack. Han var äcklig bara. Han stack, jag vet inte om jag tog den. Jag tog den inte nu. Här brinner det zombies. Vi tar. Just det. Skelett vill inte döda på dagen. Nej, de dödar inte oss. Hur fan hittar vi hem? Vi har inte satt en home. Jag sticker hem och tittar. Vi siktar in oss på att videon kommer bli cirka 10-9 minuter. Kanske fler. Varför är live? Oj. Lag.
Log, jag såg igenom hela världen. Same shit. Fej. Där nere. Är det huset? Är det huset? Ska jag hoppa? 3, 2, 1, kör! Ah! Fyra liv. Snälla någon. Ska vi lägga oss, eller? Vad fan är det idag? Det var natt när vi gick, nu är det dag. Jag kan på det. Här har vi våra chest. Ben, bow meal och invisibility och sen ja, allt möjligt. Är det någon som slår dig? Nej. Ja. Men är inte det här bra? Eller? Jag tror inte man kommer höra det jättebra på videon. Men same shit, om man ens hör det. Om de inte hör det, då är det konstigt. Man får ju lära. Ja, snyggt. Men du, jag... Okej, så jag är så bra. Men... Va? Det laggar den här videon på. Ja, bara lite. Jaha, nu fick jag en annan förfrågan. Vänta lite. Nej, jag var en kille som ville veta någonting med min video, tror jag. Han sa någonting med min mode och sådär. Ja, ah, snyggt. Ska vi inte ha glas här? Jag ska byta skin snart. Eller skinn. Hur fan kan man byta skinn egentligen? Känns ju väldigt ordentligt. Ja. Man hör det ganska dåligt. Fan, man kan inte ens... Sådär. Lite rage. Men varför kan jag inte hugga ett block? Åh, nu! Jag hör inte vad du säger. Visst. Men man kan inte sätta torches på den. Det laggar, för det är resistance fortfarande på. En av jävla... Vänta lite. Ja, nu teleporterades jag. Ja, nu slutar det här. Jag ska täcka igen här sen. Det är därför jag förstör det här. Jag måste ha lite trä. Jag måste rova. Jag måste rova. Jaha, nu har jag resistans igen. Här. Så där. Ser det mycket snyggare ut. Fast det här var ju snyggt. Så är vi. Och sen står vi där. Men det här såg ju ännu fullare. Liksom hälften sten, eller här, hälften trä, lite sten och sen gravel. Ja. Vad fel det ser ut. Titta på dörren. Misstänker du något det kommer se på? Jakob. Ser du något konstigt med dörren?